No. Padam pe calor is in nos cheese and juice pazisa. Pes this. Ja men det no je pön då just gas ka te pes this mar do men this ga lap do. Nu gas ka te. Pe dön ni på den då där. Alltså det är en fukt just pön.